Vi är gjorda för varandra. Vi har liksom, vi har samma typ av uppväxt, samma intressen, samma liksom, vi gillar samma filmer, vi skrattar och samma skämt och liksom. Allting är bara grattis. Skit härligt. Ja. Och så var vi ut och käkade. Ja. Vi var på Ljunggräns. Ja, eller sushi. Och så vi kommer dit, vi slår oss ner och vet, de kommer med menyer och allt bra och sådär. Så vi beställer. Ställer in vin och mat och sen går hon på toa. Mm-hmm. Och så går det liksom, men det går några minuter och vilket det gör, det är ju liksom det är normalt liksom. Ja. Du? Jag har tänkt på det här att nu liksom, när vi har sett rätt mycket nu och liksom jag känner att vi kanske ska ta nästa steg faktiskt och flytta ihop. Var ett par på riktigt, liksom. Nej, men lyssna på det här då. Till lunch och middag kan du välja mellan thailändska och internationella rätter. Vill du ha en extra bekväm semester kan du förboka Sun Prime Include. Det har inte jag gjort. Ska jag göra det? Mm. Då får man frukost alla dagar. Jag måste bara säga en sak, Amanda. Gud, så det är inte. Det är så här att jag kommer att lämna Jonas. Va? Vad heter hon då? Trisha. Trisha? Ja. Okej. Hur länge har ni varit tillsammans? Ja, vi har väl... Vi har nätdejtat i ett halvår ungefär. Jaha. Vadå, så du har aldrig träffat henne på riktigt? Nej, men hon kommer hit. Om 2 månader ungefär. Jaha, från vad då? Filippinerna. Jaha. Bor hon i Filippinerna? Ja, precis. Jaha. Oj. Det är ju långt bort. Kommer du ihåg att vi var på Rådos för 5-6 år sedan? Och ja, det var en sjukt kul resa. Liksom. Vi söp, vi var på stranden. Och sen så skulle ni... Eller, ja, ni hoppade i bungee jumpen då också. Och då var jag Amanda magsjuk. Och du ville ju hoppa bungee jump och jag är ändå så här lite höjdrädd. Så då tänkte jag, men jag kan väl stanna hemma och ta hand om henne liksom. Så kan du ha kul och hoppa. Det är väl lite så jag känner. Liksom. Och jag vet att det kommer som en chock. Ja. Jag förstår det. Men. Och jag vet att du och Peter ska förlova er. Liksom. Och du och jag har varit BFFs och allt det där liksom ganska länge, men här är jag. Och innan vi går vidare med allting så vill jag liksom kolla med dig att om inte du känner likadant. För om du gör det så... Men så går det går en halvtimme, 40-45 minuter. Men det är ju jättekonstigt. Ja. Men det var ju fredags. Vänta nu, hon var där inne i 45 minuter. Men vad hände när hon kom ut? Nej, men hon kom inte ut. Det här var ju fredags. Nu, det är ju 3 dagar sedan. Jag vet inte vad jag ska göra. Alltså ska jag liksom... Men vadå, hon kom inte ut? Nej. Hur länge satt du där då? Nej, men alltså, jag fick ju panik. Jag satt säkert en timme och då började man säga... Vad ska jag göra? Jag kan inte gå in där. Så jag började tänka så här, ska jag ringa hennes kompisar eller hennes föräldrar? Men jag känner inte, vi har inte träffat så länge. Så jag har inte några som helst uppgifter att dra. Jag får inte tag igen och svara inte. Nej. Men det ska... Ja. Ja. Vad som fan. Jag kommer aldrig flytta ihop med dig. Och jag kommer aldrig att bli ihop med dig. Absolut inte för att jag inte gillar dig, för det gör jag verkligen. Jag gillar dig otroligt mycket. Jag älskar att vara med dig. Men alltså hela den här grejen med att bli ihop, det är liksom sån otrolig ångest och sån sjuk jävla
maskineri som alla bara går med på. För att men du liksom, för i första liksom, så fort man säger att man är ihop, så helt plötsligt så bara, jaha, ja, ja, okej. Och sen därefter så skaffar vi barn, vi flyttar ihop då förstås. Vi gifter oss. Alltså det finns ett sånt jäkla recept. Och jag känner mig jättedum att jag inte har pratat med dig om det här innan. För vi pratar om allting. Men jag på något sätt bara, ja, jag vet, jag har bestämt att du kanske, vad säger du om? Varför ska du lämna Jonas? Har det hänt någonting? För att jag är så fruktansvärt förälskad. Det är bara, jag känner mig helt, jag har inte känt så här på, i mitt liv tror jag. Och sen har det varit ganska tufft, vi har haft det tufft länge. Ja men alltså allvarligt talat nu, förälskad, hur vadå förälskad? Man kan inte bara vara kär. Vad menar du? Du kan inte sätta... Men jag tänker inte på någonting annat och jag kan inte Nej, leva... Nej, du tänker inte på barnen. Tack. Ja, men du, jo, jag tänker jättemycket på barnen. Hur gammal tror du att du är? Du är ju inte tonåring längre. Nej, men man kan vara kär även om man inte är tonåring. Och då så träffas ni för första gången då, eller? Ja, alltså vi känner ju varandra redan. Vi har nätdejtat, så... Jag ser ju hennes profil och hon ser min. Mm. Hon gillar kryddstark mat och saker som jag gillar. Ja. Så vi tycker om varandra. Mm. Men jag har ju aldrig träffats. Det är ju lite skillnad. Mm. Så medan ni var och hoppade bungee jump så var ju vi då hemma på hotellet. Och jag tog fram en flaska whisky. För jag tänkte såhär, jag är inte så mycket bättre för mig och... Men Amanda är sjuk och så här, det dödar ju bakterier och sånt där. Så vi började dricka whisky då. Och ja, blev lite fulla kan man säga, lite lulliga. Och så började vi spela kort. Och det var någon slags liksom... Det blev någon så här klädpokergrej. Och det var jävligt dumt för vi var jävligt fulla. Men... Jag tycker om det jättemycket, du vet. Du gör det? Ja. Men jag tycker om dig som en kompis. Ja, fast vi är ju kompisar. Ja. Ja, men fast det är ju redan. Och du... Du säger att du tycker om mig. Ja. Ja, men det är det. Ja, exakt. Så... Liksom, du tycker om mig. Och... Jag ser ju... Om du inte märkt det så... Jag ser lite ut som Peter. Alltså. Jag säger inte att det är så. Det behöver inte vara så. Förlåt, jag skrattar inte för att det är kul. Men vad heter det? Det kan ju ha varit så att... En av anledningarna kan ju ha varit att hon gick därifrån. Kan ju ha varit. Alltså vadå? Hon gick... Nej, jag vet inte om hon gick, men att hon gick därifrån. Alltså, om du säger att hon... Hon tar med sig jacka och det kan man göra. Men hon tar med sig... Jag mår ju inte bra. Någonting i mig dör när jag säger att jag är ihop med någon. Och jag tänker att det är bara dumt att gå dit. För att jag vill vara med dig. Och om vi skulle gå och säga att vi är ihop eller att vi skulle flytta ihop, då skulle jag sluta vilja vara med dig. Och dit vill inte jag, för jag vill vara med dig. Ja, men kär. Ja, men... Jag är kär. Ja, men kär, fast... det är ju bara en övergående liten känsla. Tror du att Thomas och jag är kära i varandra? Va? Ja, men ni har i alla fall bra. Ni har i alla fall mycket bättre än vad vi har haft. Vad är bra? Vi lever tillsammans därför att det är praktiskt. Och vi kan ingenting annat. Men tror du att vi längtar efter varandra? Men, Amanda, man har ett liv. Och om du lever tillsammans för att det är praktiskt, då borde du verkligen börja tänka om. Det var precis så jag kände, vi var aktiebolag AB. Nej, men snälla, alltså Alva, nu är du lite naiv, ärligt talat. De här gamla paren man ser på stan som går och håller handen, tror du att de är kära? Tror du att de är kära? Ja? Så här... Jag tänker, vad gulligt, de håller handen, de är kära. Nej,
De är faktiskt inte kära. De är rädda. Vet du vad? Det finns inga människor i världen som är kära. Alltså, du är rädd också, Amanda. Vad menar du med det? Ja, du kanske också är rädd för att det ska... Alltså, jag är så glad för det här. Mm. Men du kanske ska ta det lite lugnt ändå. Jag menar... Du vet ingenting om henne egentligen, du. Och ni har inte träffats. Och så ska du skicka pengar, det... Jag vet inte. Jag är glad. Då kan väl du vara glad för min skull. Du är väl inte pengar så mycket begärt om... Det är bara 20-30 tusen eller något sånt där. Vadå som du ska låna av mig då, tänker du? Så här, jag la mig på soffan. För jag var full och sen så, ja, så kom hon liksom till soffan. Och det var ju jävligt dumt såklart. Ja, vi låg med varandra. Men vi var ju skitfulla och det liksom betydde ju ingenting överhuvudtaget. Så liksom, det var ingen big deal. Men jag förstår att det var dumt och så. Men jag menar, nu är det ändå liksom... Det var ju 5 år sedan och... Ja, det är slut med Amanda nu ändå liksom. Fan, glöm henne liksom. Alltså, hon har ingenting att ha. Jag tycker du och jag, vi ska dra till Rådos, liksom grabbresa. Och så bara glömmer vi bort henne liksom. Vi har ju typ samma hår. Men samma bågar. Och också de här blåa ögonen där bakom. Och så generellt. Ja, men vi är typ så ganska lika. Så att, och liksom, om du och jag ska vara så är det ju inte så här stor förändring för dig att titta på det nya ansiktet. Vänta, vad menar du nu? Ja, men du vet, om vi... Ja, det är Peter. Alltså, jag måste gå nu. Han undrar säkert vart jag är. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Nej. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Men... jag måste gå nu. Okej. Okay. Nej, men vi kan fortsätta det här samtalet typ någon annan gång. Fast nu vet vi vad jag känner i alla fall. Ja, du... Ja. Alltså, förlåt, jag måste verkligen gå nu. Ja. Ja. Tack, Hussan. Alltså, det är ju så här, det är så puckat liksom. Alltså, det är inte 1800-talet längre. Nej. Varför inte? Och jag fattar inte att det är så många som går dit och går i de där jävla ekorrhjulet. Jag fattar inte. Ja. Fint att du fattar. Vill du veta? Vi tar inte på varandra. Vi har inte haft sex på 5 år. Förlåt, jag... Här sitter du och är kär. Du är så naiv. Ärligt talat, du är jättenaiv. Man är inte kär på det här sättet. Det är bara en liten löjlig känsla som du inbillar dig att du är. Du, vet du vad? Vet du vad? Nu är det så här att nu åker vi till Thailand. Absolut, vi åker till Thailand. Mm. Och nu ska du tänka på dina barn och du ska tänka på Jonas. Jag kommer att åka till Thailand. Jag ska åka till Thailand, det är inte det. Och jag kommer att åka till Thailand för barnen och jag kommer att åka till Thailand för dig. Men så får vi se hur Jonas klarar det, att vi åker till Thailand. Du, vad du är naiv. Kär. Va? Ärligt talat. Men vilken tur att... Eller...
det händer nu? Ja. Ja, det är bra. Det är skitbra att du tänker så. The mystic one out of my dreams. You became real to me last night. It seems I dreamt of you. Can't have your love, I'll spend my whole